I januari 2016 så har Kungliga Operan premiär på en nyskriven opera, Medea. I den här minidokumentärserien ska vi utforska hur en opera blir till. Först ut är tonsättaren Daniel Börts. Varför valde han Medea? Hur gestaltar man den här berättelsen i musik? Och hur ser arbetsprocessen ut? Mitt liv som tonsättare har alltså bestått i hela min vuxna tillvaro av att efter att ha fått en framgångsrik start, naturligtvis, det var kanske ganska värdefullt i slutet på 60- och början på 70-talet, så har institutioner och musiker velat att jag skriver saker. Och naturligtvis har jag haft en egen idé om vad jag vill skriva för saker. Men det uppstår alltså småningom en dialog mellan musiker, sångare, institutioner och kompositörer. För 25 år sedan, 1991, så sattes Bacchanterna upp här på Operan i regi av Ingmar Bergman. Redan då fanns tankar på Medea, och de grekiska dramerna, de har alltid väckt nyfikenhet hos Daniel Börts. Svårt att peka på något speciellt, men de har ju, ur operas synpunkt, så har de ju alla ingredienserna. De har ju den fruktansvärda dramatiken och det här följdriktigheten i skeendena, och de har samtidigt enorma skönhetsvärden i texter och sådana där saker. Och så är det djupt mänskliga egenskaper, det är svartsjuka och det är vansinne och det är ett fullständigt besinningslös trånad. Det är alla de där grejerna finns ju där alltså i den dramatiken. Den Medea som Daniel Börts har skrivit är baserad på Agneta Pleijels och Jan Stolpes bearbetning av Euripides drama som sattes upp på Dramaten i mitten av 1990-talet. Det är en storartad text alltså, som har ett vad jag uppfattar som ett modernt språk, va? Och samtidigt långt ifrån någon opoetisk text, en fantastisk text i skönhetsvärlden. Men den är ju för lång, va? så att någonting måste ju ske med den här. Och det är det som är blev mitt librettoarbete, och jag ägnade mig väldigt intensivt åt det innan egentligen jag började tänka i musikaliska termer för att få helt enkelt någonting hanterbart, eller hur? Ja. De konstnärliga processerna ser lite olika ut för olika konstnärer. Att skriva symfonier eller operor, det är ingenting man gör i en handvändning. Oftast tar processen flera år. Det här hade jag med mig till Birgitta Svendén, och operachefen, när vi hade börjat prata om någonting. Och det är faktiskt... Jag vet inte, det går knappt att läsa det, men vi gjorde en avdrag på det, så hon fick läsa det. Och det är en första skiss på hur man kan. Och det var alltså innan jag hade börjat gå in i texten, för man förstår ju att det är så pass mycket text, så väldigt mycket måste ju bort, va, för att vi ska kunna göra ett libretto på det. Men för att Birgitta skulle få någon slags hint om hur det här skulle kunna läggas upp, så skrev jag det här helt enkelt. Det är en slags synopsis, ja. Och det är faktiskt rätt så mycket som stämmer, även om en hel del inte stämmer. För alltså är det en scen för mycket i första akten. Sen hade vi meetings alltså med och du var med också, och ibland var det ytterligare någon som kom in. Och gick igenom det allt eftersom jag skrev det här. Och då kan man ju säga så här, att händer ingenting under den här tiden, som det var i 2 år då som jag komponerade med det. Jo, det händer en förbannad massa saker under tiden. Och den viktigaste saken som hände under den här tiden, det var det att alltså kören är ju alltid central i den grekiska dramatiken, va? Och det är naturligtvis här också. Det är kvinnorna i Korint där det här händer. Och kvinnorna är liksom de som reagerar. Det är folket helt enkelt. De håller med, och de blir rasande, och de överhuvudtaget är det där oerhört spännande dialogdramat som blir på det viset. Och sen har Euripides då en roll som heter Amman.
Och det är en väldigt liten roll. Jag tror att det bara i drama tror jag den bara finns i första delen eller i första scenerna. Och jag blev mer och mer förtjust i den där amman och såg hur hon på något sätt fanns med i kvinnokraften som ligger i detta. Så att för mig växte hon till en väldigt viktig figur. Den enda som kan sätta hårt mot Medea och samtidigt vara den som är den stora modern som försöker trösta Jason när katastrofen har skett. Texten är mycket viktig och varje ord måste kännas rätt. Daniel Börts skriver musiken kronologiskt från början. Och instrumenteringen den gör han direkt i det handskrivna partituret. Men allt det där skedde på det där sättet. Att vi gick igenom bit för bit. Och sen var det jag hade ju mitt blyertspartitur. Och ja, ibland så vet jag inte om vi hade någon piano ens en gång. Så jag brölade till någon gång. Och ville och beskriva sjöng, och sjöng lite. Ja, för just, vi, gud, för hur låter det här? Så sjöng du lite grann. Ja, men framförallt är det här ett arbetsmaterial som jag, så jobbar jag helt enkelt och antecknar framåt och ser. För det, när det gäller opera och som all annan musik i stort format så vill jag, och det är många som vill det, skapa linjer som bär framåt. Annars så blir det liksom hackemat alltihopa. Det måste finnas linjer som bär framåt och som hakar i bakåt och så att det sitter ihop, va? Och då skapas dramatiken på det sättet. Det här blir text och musik, det blir opera, det kan vara sånger, vad du vill. Det är symbiosen som det handlar om, att få det att arbeta tillsammans och mot varandra, brytas mot varandra, men hela tiden är det ju ett samspel. Va? Ingenting är ristat i sten för en premiär. Nej. Och det kan hända något kanske då också, men det ska det inte göra. Nej. Där är gränsen. Och för det är det jag tycker är kanske mest fascinerande med opera. Detta att det är hela tiden en arbetsprocess som pågår mellan texten och musiken, sångarna, dirigenten. Och sen kommer regissören, så kommer nästa steg in. Och jag tror att det finns inget så kreativt som en instuderingsprocess för ett operaverk. Alla konstarterna är med. I nästa avsnitt av den här minidokumentärserien får vi träffa dramatikern och författaren Agneta Pleijel. Och också höra lite grann vad jag som dramaturg gör i Operahuset.